Den här filmen är om ett initiativ, ett projekt som kallas International Children's Art Exchange Center. Det är en ideell organisation som samlar in och publicerar konstverk av barn från olika länder. Vi tycker nog att Sverige skulle kunna vara med här, och därför har vi gjort filmen och hoppas att någon nappar och tar upp projektet i Sverige. Alla de här teckningarna har gjorts av barn i olika länder, och de har publicerats gemensamt i den här boken. Fler upplagor kommer i framtiden. Ett flertal länder är redan med i projektet, som Tyskland, Österrike, Mongolia, Korea, Nya Zeeland, Mexiko, Singapore, Japan, Frankrike, Storbritannien, Kina och USA. Sverige saknas ännu. Vi hoppas Sverige kommer med också. Vi träffade projektledaren i Kina på ett tehus och fick tillfälle att prata om boken. Den viktigaste gruppen i projektet hade naturligtvis en representant närvarande som kunde ge sin åsikt på publikationen. Det är inte alltid alla uppskattar att bli filmade, men vi får nog passa oss för den yngre generationen. De vet hur man ska behandla adoratus. Den här gången var det fotografen som fick sitta modell, någonting han ville höra in. Fler upplagor kommer att tryckas i framtiden.